Hej och välkomna, här är jag King och här spelar jag med Edvin. Säg hej Edvin. Hej! Och ja, det här var den minsta fortsättningen. Vi har bara gjort det här tåget vi kan Men du, visa lite. du ska väl du ska väl äta för du dör snart. Jaha. Jaha, det är något för. Ja, men så, ja, det här blir nice, eller hur? Ja. Det här blir roligt. Spela med sin kompis. Varför ges kakor så hemskt lite? Tågräls. Men idag fortsätter vi med videon. Och ja, Edvin ska inte vara med på videon, han ska gå snart. Eller Edvin? Ja. Och vi tänkte bara, vi filmade sista stunden, men ja, nu gör vi det. Berätta vad vi ska göra. Jag har inte kommit på något vad vi ska till den här videon. Kommer du på något? Har du kommit på något vad vi kan göra till videon? Nej. Här brukar vi köra till minen och mina. Har vi gått ner i minen? Jo, det hade vi förra videon väl? Eller? Ja. Ja. Och vi hackade alla tågräls där nere. Jag har inte hittat den här tågräls där nere när jag gick. Jag försökte leta mer så vi kan fortsätta med banan, men tyvärr. Ja, så vi får göra det. Minns det? Hörni, jag kanske såg inte så hemskt bra. Skriv, ni som kollar på kommentarerna, skriv så här vad vi ska bygga. Typ om typ om det var kreativ värld. Fast vi kommer vara på en annan värld att göra. Vad vi ska bygga. Typ om vi säger att vi bygger ett slott. Typ, ett exempel. Och då bygger vi det. Ni får bestämma vad vi ska göra, eller hur? Ja. Så säger vi bara till mig, men så bygger vi. För vi klarar inte exakt det själv, det är lite svårt. Vännerna de hjälper till. Ja. Så bara skriv kommentarerna. Så skriver vi. Jag ska bygga lite. Vad ni vill. Jag skulle skriva slott. Jag försöker bygga ett slott där borta. Eller jag har byggt ett slott där redan faktiskt. Men bakom på något så skriv kommentarer typ. Du kan skriva så här. Ni kan bygga en mån eller något sånt. I alla fall hem. Och sånt. Vad är det där uppe? Kosta skinner tillbaks här. Så ja, jag skinner älskar det. Jag har en älskar sitt skin lite. Eller redan. Får inte lite sträng. Ja, men ja. Ja. Tusen. Om ni tycker att den här videon är elak så... Nej, alltså om ni gillar inte videon tycker oj, den här videon suger. Då fortsätter jag med videos. För ingen gillar mina videos annars. Men jag hoppas att ni gillar och prenumerera på mig i alla fall. Prenumerera. Jag har gått 12 här men inte bra. Ramlar. Trampa inte. Planterar som förra videon. Jag tar lite. Och sen planterar vi. Ska vi plantera guld idag i det? Det skulle vara 8. Ja, det skulle faktiskt. Den som kunde plantera guld. Ja, jag skulle vara glad om jag kunde. Ja, men det Minecraft blev så här. Jag har haft Notch tyckte att det blev så. Men jag tycker att Notch det är bra. Kan på det då. Men ja, nu ska vi gå in. Nu börjar spela. Vad bygger du, Edvin? Någonting högt. Ska vi plantera trä? I öknen? Nej. Vill inte? Om du vill kan du väl göra det. Oj. Jag ska gaka. För jag ska hugga träd. Varför ska jag hugga jord? Så jag kan lägga det på marken. Om det inte går så... Jag får
känner mig helt galen. Alltså man sänker dina armar bara för att du är wit. Du slår med dina huden. Jag vet inte exakt. Kolla. Susanne, jag tog inte dem. Kolla hur jag gör. Kolla hur jag gör. Eller, jag måste ha fått dem. Jag måste ha fått dem. Anna tusan, jag fick inte. Då gör vi bara så här, vi går in till mitt rum och min kompis. Så han kista. Lite smyg, titta sig inte till honom. Så får man tågrös plus. Så ni inte märker något, eller hur? Plantera lite träd. Det är dags att plantera lite träd. Och lite träd. Och lite träd. Det är dags att plantera lite träd. Och lite träd. Det är dags att plantera lite träd. Lite träd. Det är dags att plantera lite träd. Och lite träd. Det är allting som jag vill ha. Det går samt. Kom vi gå och lägga dem. Det är natt. Nej, vänta. Så det kan planteras snabbare. Ingen vill fightas mot mig. Jag har guld. Jag kollar på det här. Jag har silver och lite halva. Ett skelett rider på en spindel. Jag fattar inte halva det. Jag kan inte tränga mer. De är för snabba. Jag skjuter mig. Aj. Edvin, jag tar med lite monster hem till oss. Ja. Spindel kan inte komma in. Tusan! Jag går där. Såg du det där? Wow. Mitt kosshuvud bör verkligen repareras. Men ja. Den här videon blir ju bra. I alla fall. Hoppas. Eller? Kan jag få ditt spindelnät? 4 spindelnät. Det kan jag behöva. Alltså vi behöver döda där borta. Här kommer min brorsa. Där. Ni fattar vad det är. Jag lyssnar på en låt. Jag går lite efter nu. 10. Jag kan skjuta pilbåge. Jag har pilar. Kolla. Hur fick du pilar? Jag såg skelettet bara bringa borta. Har du kvar pil? Jag har 4. Jag kan dela den. Så jag ska få den. Snälla, hoppas att det räcker. Åh, tusan! Nej! Jätte. Elakt. Ge honom mina 3 bil. En man dricker högt och Men Terran Creeper.
Rahman. Arman, sluta. Ta den där Abdirahman. Annars kallar vi det Abdirahman. Lyssna på den här låten. På YouTube. Hej. Hallå, vi filmar på YouTube. Jag vet. Okej. Egentligen kunde det vara likadant. Jag är på samma plats med en dynamisk marginal. För så mycket i den här världen får mig att vilja falla ner och somna. Men jag är trött. Pappa säger med musik borde bli mycket mindre positiva, ge mig negativ kritik. Men mina känslor håller, tack förlåt pappa. Men detta är det enda tempot jag kan hålla i. Jag har kommit till en punkt där jag älskar allt. Och varför måste hela världen vara så snäll? Eftersom att alla håller hand så känner jag inte för att hitta den där jävla kärleken alls. Det är bara skoja. Jag känner mig så helvete snygg. Som varje dag så kommer jag känna mig bäst. Och jag tränar mig själv mer än så spöar andras Pokémon. Sen så har jag ju bara bra vänner. Så himla bra vänner att vi bor i samma länder. För jag är verkligen av mig som fan. Och det enda vi pratar om är om allt och allt vi kan. Men efter det blir jag helt ny man. Om du inte tror mig så checka mitt efternamn. Checka mitt efternamn. Om du inte tror mig så checka mitt efternamn man. Just det, jag är som det ska. För jag vaknade på rätt sida av sommaren idag. Jag känner mig för gamla. Så jag gick upp och mig kommer man gå. Jag känns som att jag precis förbytte kriget i sen nu igen. Utan sen alltid. För jag tror på mig själv har inga sömnlösa nätter. Men varför ska jag vara så bra när andra har det så mycket sämre? Jag har 3 jävla aningar. Jag har sett det som teoretiska förklaringar. Jag har alltid tyckt att musik är jävligt kul. Fast det handlar allting om att vara snygg och jag är snygg va. Och tur i kärlek har jag alltid haft. På en jävligt lång tid har jag alltid haft något haft. Och alla tjejer som har gillat mackan har alltid till slut aldrig hittat någon annan. Men jag förstår för jag sitter bara i mitt rum och tränar mina muskler till stål. Jag kommer klara mig som vuxen. Jag vill alltid känna som idag för just idag är allt precis som det ska. För jag vaknade på rätt sida av soffan idag. Från Ikea. Jag känner mig för jävla glad. Så jag gick upp och gjorde mig kommer att kolla. Det går till huvudet. Jag vet vad jag måste göra för att fortsätta bättra mitt liv. Men det är lätt att ta tag i mig själv och jag tar mitt nästa kliv. Jag ska ta steget. Ska jag stega? Ska jag stega? Det var det jag tänkte göra. Jag gör det. Du vet inte vad jag stegar. Man ska inte ta träd. Man tar något annat. Man tar det. Just idag är allt precis som det ska. För jag vaknade på rätt sida av sommaren idag. Från Ikea. Vart ska vi ta den? Här. Så. Den där rätt sida av soffan idag. Ja, men hur ska vi se? Okej, det här kommer bli ganska jobbigt. Jag vill inte se på det, man. Vi lyssnar på den där efter. Vi lyssnar på den.
Där. Den är längst upp. Du ska göra den lite mer. Men jag har slut. Kan du förstöra stegen som finns där? Där. Nej, inte där. Jag strutar någonting. Påsen. Klättra till. Så nu. En bil! Vad? Den flög iväg till helvete. Vänta, det här var för högt du satte dem. Nej. Det är fint. Vi behöver mer i alla fall. Nej. Åh, jag klarar det. Åh! Mönstret har planterats! Vadå, ska du förstöra det? Jag planterar hela tiden. Det var 3 till. Aha. Det var nice att det planterades. Figure out what that zombie said. Lava all over the room. Gotta have our black man, I'm doomed. Don't have any iron bars. My pick just broke into some shards. Scary noise, what should I do? Go left or right, I'll have to choose. Visions of last time flash inside my mind. I'm scared. Oh well. And I'm pretty går och lägger oss. sure there's a big creeper right there. Don't mind that night. I know you're looking at that cave that you're feeling kind of brave. Go to bed, you'll be alright. Don't mind that night. There's nothing that is gonna change if you just wait until the day. Zombies wanna eat your brain. Don't mind that night. I know it's me you're gonna pay. Make a bed, it's not too late. 3-1 and 3-1 and play. Don't mind that night. How many times I have to say, drop the pick and walk away. Hey, well, don't mind that night. Varför gjorde du så? Det var bra. Don't mind that Vad var det då? Var det världens läskigaste måltid? Vad gjorde du så här? Stomach's all tied up in knots. This Tänk så att trädet little vuxit klart. This is really getting old. Found like 2 pieces of coal. Down one way, there's just stone. Monsters won't leave me alone. Räddat. Down another, there's some lava. And of course I get home. Det där var det löjligaste jag sett. So bad. I lost all my stuff. It was really tough. That's it. Rage quit. Don't mind that night. I know you're looking at that game. Nu får du bara göra dem. Zombies och skelett. You'll be alright. Skelett finns There's nothing that is gonna change if you just wait until the day. Zombies wanna eat your brain. Don't mind that night. I know it's me you're gonna pay. Make a bed, it's not too late. 3-1 and 3-1 and play. Don't mind that night. How many times I have to say, drop the pick and walk
you'll be alright. Don't mind at night. There's nothing that is gonna change if you just wait until the day. Zombies wanna eat your prey. Don't mind at night. I know it's me you're gonna think. Make a bed, it's not too late. 3 wall and 3 wooden planks. Don't mind at night. How many times I have to say, drop the dick and walk away. Hey, whoa, don't mind at night. Jag har hört det 1000 gånger. Okej, då tar vi där inne. Då tar vi där. Okej. Kungen. Vi tar i första. Nej. Många får i tänderna är fortfarande ett problem i Sverige. Det här kan förhindras med dental frånfall, så nu kan du vara fortsatt. Köp dental. Sluta, vi vill inte lyssna på Alltså. det. Jag vill. Vilken ser du? Men då får du gå bort. Vi vill inte. Du får gå bort. Ni måste... Kolla, jag bytte en trappa som jag kan få med bältare. Du måste... Oj, vänta, kolla hur jag håller i den. Vänta, kolla hur jag håller i den. Coolt. Den här bläckfisken är 2 bästa jag tycker i alla fall. Oh. Jag tycker att det var rätt så nice. Hallå, där är du så. Ja, vad är det? En trappa. Översta stegen. Vi kan sätta upp stegen lite längre fram. Ja. Ja, eller... Får jag skjuta på dig en gång? Rakt i ögat. Ska jag? Ja. Ska jag? Ja. Eller där kanske. Men vi ska ju filma till YouTube. Du filmar ju nu. Jag vet. Ja. Oj, Ja. jag vill inte dö. Där känns skrivbord. Dödens bilbåge. Dödens bilbåge. Dödens båge. Jag ska säga till pappa liksom. Är du dum? Känner du? Lägg av! Something into nothing. Look, it's raining now. Hoppas det slut på I andning. ain't bluffing, gonna creep you now. But not creep like those green things that you Men lägg often av! see. Det är roligt. Tell the man, do it properly. Sorry, that. Just one minute and I'm gone, but not for long, 'cause I bet you're scared. This town ain't built for two, just for one. Stay aware, 'cause I'm just chilling over here. No Jag vet inte, I like to stare, 'cause I'm jag your hörde. biggest fan and your worst nightmare. True universe, 'cause this is my world. You better know, you better know. I won't stop 'cause I'm yours. Just so you know. My health goes down, I need a pound. I'll find some wheat and 1 egg now. Sweet, sweet treat, all I need is sugar cane. I'll make some hay. Har jag pumpar på honom? Ja. Det tror jag. Nej. That zombie fell on me, just out of nowhere, no one telling me. Caught off guard with no weaponry. I'll stumble off until he can't see me.
Wasted away, so wait. What to craft, what to make. Think I'll make some cake. My health goes down. I need a cow. I'll find some wheat and one egg now. This sweet Nu är silver på gång. sugar cane. I'll make some Oj, vad mycket Edvin. I'll make some cake. Eller båda ska få lika mycket. Vi ska göra en dörr av det, eller? Nej, Jag tänker på zombiesar. C-A-K-E spell for me. This cake's so good, it tastes so well to me. It makes me stronger, I get well quickly. I'll kill that zombie just like 1, 2, 3, 1. Men som jag sa, skriv vad vi ska bygga och det har prenumerera på oss. Prenumerera menar jag. när ska du åka in med din klockan 1? Det var inte kvällena. Ja, den här YouTube-videon blir bra. Så långt har gått av videon. 29 minuter. Vi slutar 35. Okej. Nu blir det. Sista låten. Inte den här låten. Det var... Ja, nu är sista låten. Sista låten. Vi delar på det som blir över. I guess 10 loaves of bread just wasn't enough for me. Hashtag first world Minecraft problem. 36 gigs just to build an iron golem? Ooh, we better get mining. Then I'm like, OMG, what's that shining? And I've been mining all day, looking for that blue rock in the caves. And when I'm just about crying, what's that? I found a diamond. Sword, axe, or spade. You know I thought I'd never find one, but I found a diamond. Yeah, I found a diamond. Yeah, finally got it, man. I'm so excited. I just want to get back right into my house, but then I realize it, and it's not gonna be as easy as I think because I didn't leave a path to follow. Now my stomach sinks. Skeletons are so annoying when they find me. They just don't give up, and the arrows don't remind me. These precious diamonds I'm holding in my inventory. I'd like to keep them, please. Now just don't let this story end on a sad note. Let me make it back out. Keep your really notch, just don't let me black out. It's looking bad, no grass, top dirt in sight. But what's that? Yeah, I think that's it. It just might. One more block of mine. I think I did it. Feels like an eternity. Skriv till mig. Ja, skriv det va? En till mig. Ja, och en till mig. Hur många silver har du? En. Men du har ju guld. Ja, Du har ju guld. ja. Men guld, du vet att guld är dollar än sen? Ja.
Trästar kan hålla sig nere lätt. Ormar kan inte hålla sig nere. Guld kan inte hålla sig nere. Du. Har du saker i kistan? I den här Ja, kistan? det där är min kista. Vilken? Där. Ja, som jag fixade just. Ja. Var det bra att jag hittade en kista? Eller gjorde en kista? Jag tänker gå själv nu bara. Det var byta verkligen. Det är min säng. Vänta. Det var någonting här. Creeper! Knuffa ut honom, gå in i dörren. Stäng dörren efter dig. Gå bort. Gå långt. Kan du döda Creeper? Se tillbaka där. Gå ut också. Den är inte ens här. Gå ut. Men inte den vägen. Spring ut på en gång. Spring. Jag går. Träd och växt. Alltså, igen. Ja, och ja. Får se. Inte långt kvar av videon. Oj, tiden går till. Så den är kvar? Va? Den är klar. Creeper! Och nu har det gått 35 minuter. Jag går. Jag tar den. Jag är inte säker på att den... Kanske. Nej, jag tror Den är vid vårat hus, jag har ramar. Jag är en bläckfisk, jag tror att han gillar mig. Varsågod. Och fan, nej, han gillar inte mig. Jag mot honom, vem vinner? Vem tror vinner? Du. Hur långt det tar det? För att få hjälp av mig. Tror inte du honom? Gå bort Edvin bara. Jag kan klara av. Det är på en, annars om det blir 2 så kommer han sprängas. Så. Han skadade inte med ett enda liv. Han skadade mig ett halvt liv. Eller så var det han som bet mig. Vi bestämmer 40 minuter. Okej? Ja. Piggsvin. Pigg. Jag är i alla fall någon ninja. Jag visade förra gången skinnen men det har inte kommit ut med nya. I morgon skola så ingen filmar YouTube-maner. Bara hejer. 3 stycken på en gris. Den grisen var feg annars. Jag gillar att passa på just det. Om ni inte likar sluta han med YouTube-videos. Ja, men om ni ser videon, skriv på kommentarerna helst så får ni bestämma. Den som skriver först, den börjar jag med. Så den som skriver först och den YouTube-videon vad jag ska bygga, den börjar med. Sen 2 alltså, i rad. Så den som börjar först, du var snabb där. I alla fall, skriv på kommentarerna vad jag ska bygga och så bygger jag det. 37 minuter har gått.
så bygger jag det åt dig. Så ja. Typ om du sa en båt. Vi bygger en båt först. Sen nästa kille säger... Fast om vi bygger en båt då kommer vi inte göra det på den här världen. Nej. Jo, det kan vi också. Det är lite enkelt. Men inte något slott. Det är många som säger att de bygger så fast de bara fuskar. Ja, men det är inte kreativt. Förra videon så hade vi så här bra grejer, men vi spelade då när vi slutade filma. Yes, är det snart? Jag säger snart. Vad händer? På kistan. Va? På kistan. Nej, han kommer inte stanna mer. Han kommer stanna lite och se vad kan han göra. Oj, rädda mig. Varför slåss du mot däckan? Det var inte roligt. Vart fick du det här ifrån? Hittade på marken. Ja, vi hackar sönder det här. Visst. Hackade med en kaktus. Alldeles snart. Men varför filmar ni inte nu? Vi filmar. Och jätteroligt redan. Men du kunde nudda det i alla fall. Vad är det där? Vill du ha lite mer hjälp? Ja. Alltså med häxan så pratar. Men vi är kvitt nu. Nej. Aj, det där var inte kvittmannen. Aj då. Det var du som började. Varför sticker du som trissar från? Jag rann för my liv. Nej! Det här är kaffe! Svan! Det där var folk. Du hade med 1 miljon gånger. Gratis. Jag drömde om Vi har lite jobbigt här. 43 minuter. Då har vi gjort för länge. Men vi har till 43 minuter. Vi Det har var till sist. 45. Nej, inte 45. Det var 2 minuter. Okej. Men vi får väl... Ja. Välkommen. Nej, vad jag har gjort nu? Men jag råkade. Jag skulle förstöra här. Okej. Så kom du i vägen. Tack, jag får sitta på din plats. Ja, jag ska få Hoppas att ni likar. hoppas. Jag ska ha datorn också. Pappa, vet du vad jag ska göra idag? Jag ska så här. Hej och välkomna till Minecraft. Jag har Minecraft på datorn. Jag tror du vill dö. Du har 0 liv. Jag tror inte att du får filma. Du dödade ju mig! Okej, varsågod, döda mig. Jag gör ingenting. Du får frihet.
men inte än. Vi får se nu. Jag tar dem. Och den. svärd. Sen tar jag en... Pickaxe! Den här. Jag pickaxe. Kör. Man får springa lite grann. Man får springa bort lite grann. Och nu kör vi. Oj, man får inte flyga. Nej, jag ska bara ta lov. Jag vet vad jag tänker göra. Alltså allvarligt, jag vet vad jag tänker göra. Nu kör vi! Det är som survival game. Kolla vad du gör nu, jag vet det. Det är jobbigt. Jag tänkte väl det. Hejdå. Yes. Okej, vi kör igen. Aj! Nu gick det bort. Och kör igen. Survival games. Mitten. Nu startar de. Oj, hejdå. Om du häller på det här, då kommer jag döda dig. I survival games. Eller då får du bygga om det. I survival games. Död. Okej, vi kör igen. Det är så roligt. Nu är det finalen. Okej. Nej. Nu är det kul final. Den som vinner Agge så hemskt mycket. Nej, för du har lava och då vinner du allt. Ta tag i hinken från mig. Inga lava. Förresten, du använder mitt stående. Kör. Okej, vill du få hinken då? Nej, det vill jag inte. Jo, här, varsågod. Nej! Jag vill inte ha den för då kommer hälla lava. Ta den. Kolla vad jag gör nu. nu. Inte en annan grej. Ja! Du vet att du kommer suga fortfarande. Det här kommer jag ha. Ska du ha häst? Aj, vad nu? Det här kommer jag ha. Jag har ett skelettskjuter. Sticka på dig! Okej, ställ oss. Klara, färdiga. Kör! Vänta, en zombie jagar mig. Lämna lava. Okej, klara, färdiga, kör. Igen. Jag råkade trycka. Men tryck på lava. Då blir han. Klara, färdiga, kör. Vänta. Okej, klara, färdiga, kör. Kom till lava. Tänder lava snabbt. Död. Men tänder lava. Vi kör igen. Fel håll. Tänder lava. Färdiga, kör. Tänder lava. Tänder vinner. Men jag försöker. Igen. Nämla lava. Vill du få mitt svärd? Nej, det vill jag Då inte. får jag din hink. Nej, det vill jag inte. Men jag vill inte. Men då vinner jag. 1, 2, 3, kör. Slå han. Varför kan jag inte hälla? Jag bara tänker då på fel knappar. Va? Ja, jag trycker där. Du måste sikta ner på marken. Där du är. Eller du kan stå framför mig, typ här. Om jag springer, då trampar jag där. Okej, kör. Fuck! Nej då. Jag var så nära. Den här gången var jag nära. Okej. Vänta, utan armor då. Okej, Till klara. Nova! Färdiga, kör. Vad fan? Hur kan du vinna?
Kör! Kör! Vad fan? Död! Det var 2 liv och du dog! Okej, vi kör igen. Men liksom, du har ju Iron Sword. Ja, men jag vill ha Inken Defiant Sword. Nej, jag vill inte. Jag bara... Och du sa... Oh, crap. Och vi dödar Enderman tillsammans. Gå, vänta på mig. Jag ska bara käka. Ska du käka min röv? Jag ska käka. Bakom dig, Edvin. Det är droga! Jävla zombiejävel! Det dog. Hitta dig! Tillbaks med zombien. Zombien död. Okej, nu möter vi. Vänta, jag ska döda skillet. Det är droga! Oh, fuck. Vart fan är det? Oh. Det brinner! Vart stack Endermannen? Vart stack Endermannen? Jag vet inte, men det jag vet är lava. Vänta, Enderman. Fuck, så. Jävla fucking svårt. Oj, Edvin, det har gått 50 minuter. Vem bryr sig? Okej, sista matchen då. Vi ska döda Iron Man. Sista matchen då. Vi måste döda Skeleton. Varför slår jag? Deadly fucking skeletons. Här. Okej. Klara. Färdiga. Vadå? Vad ska vi göra? Fight! Klara, färdiga, kör. Kolla där. Creeper bakom dig, mannen. Creeper bakom dig! Vänta, jag måste... Vadå? Döda jag kryper med lava? Ja, men nu får du fixa tågrälsen. Jag förstår tågrälsen. I mitten ska du sikta, Edvin. Jag förstår tågrälsbanan, kolla. Ska kolla om vi har mer tågräls. Vi har mer tågräls. Jag är för seg. Jag ska mörda en spindel. Det räckte inte. Ja, men jag tände eld på en spindel. Ja, men då är det du och jag. Ja. Nu möter vi varandra. Akta. Nu möter vi varandra. Klara, färdiga, kör. Yes! Jag hade ju bara ett liv. Så det är så. Okej, ska vi köra om? Vi kör. Vänta. Kör. Ta lavan. Du får dö. Dö. Okej, du mot mig. Klara, jag kör. Final. Så stänger vi av YouTube. Kör! Tänd lava. Nej! Yes! Äntligen första gången vinner jag över dig. Ja, okej. Hoppas att ni likar och minst det. Skriv på kommentaren vad jag ska bygga på mina världar så bygga det. Oavsett vad det är så bygger jag. Vi försöker i alla fall. Vi kan inte göra det snyggaste vi kan. Men Vi ska göra det snyggt. Ja, vi försöker. Så. Ja. Hej då.